Hej på er! Fredrik här igen med en ny video och nya möjligheter. Mörkrets tid är här och vi behöver ljus på våra vägar. Och i den här videon kommer jag visa och beskriva hur vi enkelt kan montera och installera extra ljus fram på vår husbil. Med kit som kopplas ihop. Alltså, vi behöver inte köpa relä, kablar, kabelskor, säkringshållare och så vidare och sen förstå hur det här ska kopplas ihop för att det ska fungera. Allt är inkluderat i ett kit som kopplas ihop genom en plug-and-play-kontakt som kallas för en DT-kontakt till extra ljusen fram. Jag tänkte även visa hur vi kan montera en extra LED-backlampa, då jag tycker ofta våra originalbackljus är otillräckliga. Jag monterade i fjol på vår husbil en LED-ramp som extra ljus, som ni ser här på bilden. Fördelen med en LED-ramp som extra ljus är att den smälter in i fronten och det ser normalt ut, tycker jag. Jag själv är emot vanliga klassiska extra ljus som ser ut som att det är Musse Pigg som sitter i fronten. Men smaken är som baken. Skillnad är det också mellan ljusramp och vanliga runda extra ljus, som ni får ta beslut över vad som passar er. Om ni föredrar LED-ramp vill jag dock rekommendera att ni kontrollerar att de är C-märkta samt att de är störningsfria. För det finns många LED-ramper som är billiga på marknaden som stör ut er radio när ni slår på hellyset. Så en heads up för dessa. Men nog om detta. Nu till montering och installation. Det vi behöver är, som denna bild visar, en skylthållare. Och på den här hållaren finns fästöron som ni ser på den här bilden, där vi monterar vår LED-ramp på. Och som sagt tidigare finns att köpa ett färdigt kabelpaket, ett kit alltså, med en DT-kontakt för inkoppling av LED-rampen. Så ta först bort registreringsskylten från husbilen, eran befintliga alltså, med dess hållare. Forma därefter eran inköpta extraljusfäste så den följer stötfångarens profil. Extraljusfästet är av metall, ska tilläggas, så ni kanske får jobba lite med böjaren där. Montera extraljusfästet på stötfångaren. Och då kan det också vara bra att limma fast fästet för att dels för att försvåra för någon obehörig som kan vara intresserad av dina extra ljus. Eller om man till exempel monterar tyngre extra ljus är det bra att det sitter dikt emot. Återmontera nu registreringsskylten på extra ljusfästet med dess plasthållare. Och nu kan vi enkelt bara montera på vår LED-ramp eller runda extra ljus med fästena så som den här bilden visar. Och så var det mekaniska klart. Extra ljuset sitter på plats. Och nu över till att elkoppla extra ljuset. Här ser vi hur det kompletta kabelkittet ser ut schematiskt och var respektive kabel ska kopplas in och kopplas till. Den kontakt som ni ser som kommer från LED-rampen kallas för en DT-kontakt som bara trycks på. Nu behöver vi hitta en bra plats i motorutrymmet för kablaget, så lägg ut kabelkittet i motorutrymmet och hitta en bra plats så att kablar räcker och sitter säkert. Börja därefter stripa dit kablaget så att det sitter fast och inte löst. Var noga med att kabelkittet inte sitter nära en värmekälla som kan smälta plasten på kablarna och kan starta en brand eller en kortslutning. Vi kan med kabelkittet välja också om vi vill ha en knapp i typ kupén eller inte, som ni ser på bilden. Jag brukar välja att inte ha den funktionen då helljuskabeln sköter tillslaget utav LED-rampen så att den lyser. Men denna funktion finns tillgänglig om du vill koppla så. Från relät svart kabel till minus på batteriet och från säkringen röd kabel till plus på batteriet så som bilden visar. Ta dock ur säkringen innan montering av röd kabel och sätt i den sist av allt i din installation för att förhindra en kortslutning. Sista kabeln ska nu anslutas och den är blå enligt det här schemat.
Och den här blåa kabeln ska nu kyva tillslag, det vill säga spänning, till ljusrampen. Då vi aktiverar helljuset från helljusspaken då, vid ratten. Det är alltså hellyset på vår husbil som först skickar spänning till relät. Relät i sin tur är som en strömbrytare som vid tillslaget ser till att spänning från batteriet lyser upp vår LED-ramp. Hänger ni med? Ja, och så var extraljuset fram på bilen klar. Mekaniskt och elkopplingen. Den här bilden visar att det är viktigt att ha bra ljus framåt vid mörkerkörning så vi i tid upptäcker fara på väg. Den övre bildens halva visar hur husbilen är med originallyserna på bilen och den undre med extraljusen tillslagna. Det är ju skillnad, eller hur? Jag själv är mycket mer avslappnad när jag kör i mörkret med extraljus. Extraljusen är en billig livförsäkring som jag rekommenderar skarpt. Det är som när vi byter glasögon med åldern. Vi blir överraskade varje gång hur bra vi ser när vi har justerat styrkan och frågar sig själv varför gjorde jag inte det här tidigare. Det är lite så. Men nu vill vi se lika bra bakåt när vi backar vid mörker. Och idag finns bra, små, fina LED-lampor som vi enkelt kan montera på vår husbil. Och fördelen med LED-lampor är att de håller i en evighet jämfört med den traditionella glödlampan. Så här har jag monterat baklampan på vår husbil. LED-lampan är jätteenkel och ska kopplas in med 2 kablar som ni ser på den här bilden. Den röda kabeln som är plus kyvar återigen spänning från baklyktans backljus. Och den svarta som är minus ska kopplas på baklyktans jordplint. Och det brukar ofta finnas lediga stift i baklyktan då för inkoppling av minus. Så nu när vi lägger i backen på vår husbil tänds backljuset som vanligt, men också till LED-lampan då vi kyvar spänning till den när originalbacklampan lyser. Jag hoppas och önskar att jag har inspirerat er att montera och installera extra ljus fram och bak på er husbil så ni kör säkert på våra vägar i mörkret. Kommentera gärna den här videon eller skicka oss ett mejl på livsstil@husbilsvloggen.se om ni har frågor gällande installation och montering på er husbil. Och jag finns här för er. Glöm inte att prenumerera på kanalen då vi kontinuerligt kommer med nya videor. Ha en fin dag. Hej då!